Så. Tack så mycket Alice, kul att du kunde komma. Ha en härlig simtur över Laholmsbukten tillbaka. Vad heter du för något bra? Julia. Julia! Gott att säga. Kids Day då? Är det jättekul? Oh, ja. Jo, det är jätteroligt. Vad tyckte ni om Ola som precis uppträdde? Han är jätterolig. Galen. Är han favoriten hos er? Ja, men... Vad har ni för favoritspelare sen i tennisturneringen här? Jag gillar Sofia Arvidsson mycket. Serena Williams. Har ni några favoriter på killsidan? Inte så, men jag gillar alla faktiskt. Nej, jag har inte kollat så mycket på det. Vad tyckte ni om Ola som precis uppträdde? Han var skithäftig. Ja, jättegrym. Tävlingen drar snart igång här. Vem har ni som favorit? Ja. Man hejar lite på alla. Jag hejar lite på alla också. Har du spelat mycket tennis innan? Nej, inte senast tid. Det var länge sedan. Men jag tror jag har lite innan. Har du varit mycket i Båstad och kollat tennis annars genom sommaren? Jag har varit, men det var länge sedan faktiskt. Jag har inte blivit av bara, men det var några år sedan nu. Men ibland kör man hit med några vänner sitt och äter lite och kollar ner i båtar och sånt. Men det är väldigt trevligt. Ni har bytt isen mot grus idag. Hur känns det? Ja, det är kul. Lite omväxling. Men det är roligt. Det är så kul för barnen kan jag tänka mig att få spela med några andra och lite andra idrottsmänniskor som de kanske känner igen från tidningar och lite andra saker också. Så. Det är framförallt för deras skull som vi gör det. Hur bra är ni på tennis? Jag skulle nog vilja jämföra mig själv med Nadal. Så ungefär så bra är jag. Jag kan inte hålla med om att han är så bra, men man spelar lite då och då för liksom hålla på med något annat än bara ishockeyn för skojs skull. Och det är rätt bra motion när man väl lär sig för att spela.